Cornelis var ju naturligtvis också ett barn av sin tid. Han var ingalunda opåverkad utav tidens trender. Men han var också mycket originell. Och framförallt var han inget flockdjur. Och nu kommer min lilla anekdot. Den startade egentligen i maj 1979. Jag var då på en konferens utanför Helsingör. Och där var också Bertil Ohlin, den gamle folkpartiledaren. Ohlin är ju en mycket stor utrikeshandelsteoretiker. Mycket, mycket större och mer känd som internationell ekonom och vetenskapsman utanför Sverige än vad han egentligen är i Sverige. Där ju mest ses som politiker. Och vi hade haft krakel. Jag var ju en ivrig socialist i början på 70-talet. Och jag hade förstås attackerat den gamle folkpartiledaren. Jag brukade skriva krönikor i Aftonbladet på den tiden, på torsdagen. Så Ohlin var väl lite sådär återhållsam och gillade mig inget vidare. Men då var han mycket vänlig. Och då hade jag precis satts upp på valbar plats på riksdagslistan för Kopparbergs län. Så jag visste att jag skulle komma och väljas in i riksdagen i september 79. Såvida inte någon katastrof skulle inträffa. Och på den tiden så inträffade aldrig några katastrofer för socialdemokratin. Och då frågade jag Bertil Ohlin. Hörde du, kan du ge mig något tips om vad jag kan göra när jag kommer in i riksdagen? Tänkte han en stund och sa, jo sa han, du ska ställa en interpellation. För en interpellation kan ingen hindra dig från att ställa. Och du kan i princip interpellera om vad som helst. Men du får akta det, för det kan komma andra upp och angripa det samtidigt. Så sen kom då hösten 79 och sen kom förra året 1980. Och ni vet att det här var ju kärnkraftens stora tid. Då man slog som 17 var inför den stora folkomröstningen om kärnkraft. Jag arbetade ivrigt för linje 2, den socialdemokratiska linjen. Som jag tolkade trots allt som att man var för kärnkraft. Och jag ställde en interpellation till den dåvarande energiministern. Som inte var någon annan än Jönköpingsbor Karl Axel Petri. Och jag frågade honom om han kunde beskriva kärnkraftens kostnader genom ett svar. Det är klart, Petri hade inte skuggan av en aning om det här ämnet som jag försökte fråga om. Jag trodde väl själv att jag kunde en del om det. Det tror jag alltid inte. Nåväl, men efter att han hade kort svarat på den här frågan och satt sig ner så begärdes ordet av en VPK-are som brukade kallas för Borlänges Demosthenes, Lars-Ove Hagberg. Och sen så slogs vi där förstås så stickor och strån rök i ett par timmar och debatterade, för det här var sent på en fredag eftermiddag, så vi hade gått om tid. Och då, i såna här häftiga debatter vet man knappt vad man säger till slut. Så då sa jag att jag egentligen hela felet till att Sverige kommer att gå under och kärnkraften stängs av, det är alla de här gitarrspelarna som åker runt och agiterar. Och det där blev stora rubriker utav det där faktiskt. Jag minns Tage Danielsson sen, som är en stor konstnär men en politisk opportunist, skrev en nidvisa om mig. Men det fanns en person som sa att den där Södersten har fullständigt rätt, och det var Cornelis. Och sen så sammanförde Cornelis, eller sammanförde Aftonbladet, Cornelis och mig på mitt arbetsrum i riksdagen. Det är i februari 1980. Och vi hade ett långt samtal om allt mellan himmel och jord. Och jag minns bland annat då att jag frågade honom, för han har varit med i Socialdemokraternas valrörelse året innan, under augusti-september 1979. Och där har han bland annat varit uppe med Sträng i Luleå. Och där hade de samlat över 2000 åhörare. Och Cornelis var mäkta imponerad över att det kom så mycket folk. Och då säger jag till honom, ja men Cornelis, det berodde väl enbart på att det var du som var med. Det är klart de kom för att höra dig. Då tittade han på en stund och sa, när hörde du, sa han. När Sträng hade slutat, då gick alla utom 200 visdiggare hem.
Så han var också en oerhört ödmjuk person. Och framförallt så hade han ett stort sinne utav realism. Och jag förstod aldrig riktigt varför han ville stötta mig i just den här saken. Vad han egentligen tyckte om kärnkraft är jag ännu lite osäker om. Men jag tror att det fanns ett drag hos honom som också var betecknande. Att han var inget flockdjur. Något som utmärker tyvärr många av konstnärer och folk som håller på med kultur, det är att de tenderar att lite gå i flock. Framförallt så har ju kommunister lyckats manipulera konstnärer någonting alldeles fruktansvärt under hela 1900-talet. Men Cornelis genomskådade det där och därför tog han avstånd från varje sån ansats. Och Cornelis är ju idag egentligen större än han någonsin har varit. Ja, hur kan jag påstå något sånt? Jo, jag har faktiskt undersökt frågan. Jag har tagit reda på hur mycket som Cornelis dödsbo nu under senare år får i stimpengar. Och jag kan tala om för att det är mycket, mycket stora belopp. Cornelis musik spelar in mycket, mycket större intäkter idag än de någonsin gjorde under den tid som han levde. Det är väl tecknet på en stor konstnär, det är inte sant. Tack för er uppmärksamhet. Det här var ett historiskt tillfälle, därför att det här är första gången som min man och jag uppträdde tillsammans, trots många förfrågningar under årens lopp. För detta så är utställningen invigd. Ja, jag vill tacka så hemskt mycket. Var det inte ett bra val jag gjorde? Jo. Jag vill ändå nämna musikerna här. Det är... ni får presentera själv. Det är bra. Magnus Lind heter jag. Johan Hell. Och de kommer nu spela här och tolka lite av det här. Och hoppas ni får trevligt anjämt. Det enda vi bjuder på, det är juice. Och det finns i nästa rum. Det är därför jag är så juicy. Veronica, Veronica, vad är din blåa hatt? Älskling letar efter den, att tiden mörkar natt. Älskling är försvunnen, kommer ej igen. När det dagens har stulits ut av någon som saknar dig ibland. Natt du ångrar att du någonsin väljer och säger att jag får somna dina sarmar och vakna med missen när du tar. Ja, jag har också ett gig. Ja, men det var duktigt god sen. Ja, det här är kvar nu ett par månader. Ja, jo. Sätt dig ner så vi kan snacka sen. Jussi, kan du berätta lite grann om ditt liv idag, 1999 inför 2000? Alla människor pratar om nästa årtusen, och då tänker jag att du också är med. Ja, jo, givetvis. Jag är liksom, om vi ska snacka om det problematiken, så tycker jag att det är lite ledsamt.
Du vill inte lämna det här årtusen. Nej, för jag ska vara så där sarkast och jag vet att jag kommer dö på det nästa årtusendet. Så att liksom att det är svårt att gå dit och åt det hållet. Och ja. Nej, men jag tycker att hur är livet? Livet är väldigt bra. Det är jättebra och jag tycker man skulle ha gjort lite mer på 1900-talet än. Ja, men det är ett par dagar kvar. Ja, det är inte mycket det. Du, vad kom det sig att du började måla Cornelis visor? Ja, det kom ju, det är ju inte min idé i och för sig, utan jag fick förfrågan utav en kompis. Vi satt på Brinsen i Stockholm och snackade. Jag åt en sen middag en gång. Och så rätt som det, han är journalist den här killen, rätt som det så säger han till mig, du borde äntligen göra Cornelis, att det skulle passa dig. Och jag tyckte att det var väl att ta i, tänkte jag. Men sen gick det inte mer än 14 dagar så frågade Arne Andersson, tryckaren, att fråga om jag skulle vara intresserad av att göra en Cornelis-svit i grafik. Och så tänkte jag, då kommer jag ihåg vad Kurt sa, så jag tänkte att ja visst, varför inte? Lyfte sammanträffande rätt så snabbt, så sa jag ja då. Och då satte vi igång och jobbade med det. Då började jag jobba, det är precis ett år sedan. Och då visste jag liksom inte hur mycket jag skulle göra, kanske 6, 7, 8 bilder, 10, så det räckte till 20 och det kunde bli hur mycket som helst idag, så jag har ju målat, sen målar jag mycket också. Jag tänkte aldrig att det skulle bli så här, utan det liksom växte från en flyga till en oxe, så att säga. Alltid. Ja, och nu, hur känns det nu då när vi har ingått den här utställningen? Ja, det är skönt, det tycker jag är ganska bra, för att det är alltid, alltså att bli färdig med den här utställningen, med den, vi har ont om tid. Då har jag ju varit väldigt pressad, men det bara utan vi har alla som har hållit på med, varit väldigt pressade med tiden att få allting färdigt, grejerna färdiga och så att det har ju varit mycket jobb med det, så att nu när det verkligen är över, det är inte över faktiskt, utan det är, vi är bara mitt uppe i alltihopa, för jag kommer ju fortsätta två utställningar till med det här. Och nu när vi är, den här första stora grejen är nu, så lättar det ju lite att säga att vi liksom, samtidigt som jag säger att puff, nu är det myckna jobbet borta, så säger jag att det blir succé som gör det, att då har jag en känsla av att jag har lyckats. När det brinner i lungfabriken tittar en liten gubbe ut, jag körde i din.